Jag kommer alltså ifrån Myndigheten för delaktighet och det här kan vara lite provokativt, men vi pratar om kulturarv och universell tillgänglighet och det är ett försök kanske att utveckla tillgänglighetstänkandet som den här presentationen går ut på. Man kan väl säga att vi arbetar om tillgänglighet i tre former. Dels i det bemötandet som faller inom en ny tolkning av begreppet tillgänglighet. Och sen arbetar vi även inom tillgänglig information och kommunikation, att skapa delaktighet. Sen kan man väl säga att den allra ursprungliga formen av tillgänglighet, det är ju den fysiska tillgängligheten, byggd miljö. Och det är den avdelningen för kunskap och riktlinjer som Hans von Axelsson och jag också arbetar på. Så att varken Hans eller jag är väl så väldigt pålästa just om IT-tillgänglighet. Nu kan man också säga då att Myndigheten för delaktighet är en ganska ny myndighet. Man kan hitta den först 2014, men det är egentligen två stycken myndigheter, eller en myndighet plus en stiftelse som går ihop. Och då kan man säga att, och nu försöker jag anlägga då kanske ett antikvariskt perspektiv på den här frågan, att ytterst är det här då sjätte ledet av ett tillgänglighetsarbete som påbörjades egentligen cirka 104 år tillbaka i tiden, när 1911 när det bildades en nationell centralkommitté för att just se över de olika anstalter som hade byggts i Sverige, som just syftade att ringa in behovet för personer som hade funktionsnedsättningar. Jag tänker också anlägga ett slags arkitekturperspektiv på frågan, för att om man bara tittar på byggnaderna så är det precis som PO säger, att byggnaden är en slags stelnad form av de idéer och tankar som man hade på den tidpunkten. Och då kan man bara titta på en av de här tendenserna som fanns i tiden när man först började uppmärksamma att alla människor kunde ha varierande funktionsförmåga, att man började institutionalisera i Sverige. Och det skedde naturligtvis utifrån de tankar och idéer man hade då, att man ville uppmärksamma gruppen. Man byggde då storskaliga lösningar och man använde också modern byggnadsteknik, hygien och värmeteknik. Och man introducerar också Florence Nightingales omvårdnadsprinciper. Det här är ett exempel på en sån byggnad, Eugeniahemmet i Stockholm. Och det intressanta med de här byggnaderna är också att de fortfarande finns kvar. Men i den här byggnaden används nu för medicinsk-historiska sällskapet. Men här kan man då just se att syftet var ju att rätta till och korrigera som utgångspunkt. Ortopedin hade kommit och de här salarna hade högt i tak och det var just ljus och luft som var principen ifrån Florence Nightingale. Sen var det väldigt lite utrymme för personen, den enskilda individen. Och man kan också säga att eftersom man då inte visste så mycket om bakterier och virus, att de oftast låg på höga platser med många trappor för att man trodde på den skämda luftens princip, att det var skämd luft som orsakade ohälsa. Och det här är också perioden när olika organisationer inom funktionshindersrörelsen bildas. Nu måste jag vara ganska kortfattad eftersom vi hade korta tider. Men man kan säga att det viktiga steget är ifrån institutionalisering, så efter 50-talet så börjar då avinstitutionaliseringen. Och man börjar egentligen med bostadsanpassningsbidraget, att kunna bo kvar och kunna anpassa bostaden efter olika förändrade behov. Och det här leder ju också över till att man börjar uppmärksamma hur hjälpmedlen kommer in i vardagen och hur man kan anpassa rummet efter när man använder ett hjälpmedel. Men det är fortfarande att man använder den moderna byggnadshygien- och värmetekniken. Men framförallt att man inser att bara för att man har en varierande funktionsförmåga så behöver man inte bo på institution hela livet, utan man kan bo i det vanliga bostadsbeståndet. Och därmed sagt så kan man säga att först 1967 så har vi egentligen regler som ligger i byggstadgan, som det då heter, som reglerar att det ska vara tillgängligt för personer som använder rullstol. Och 77 så kommer det att personer som har orienteringsproblem ska också planeras för i byggandet.
På så vis så kom ju de här svepytorna som är förenade med hjälpmedel in i bygglagstiftningen och in som en parameter i planeringen av byggandet. Sen kanske man kan säga att mycket av det begrepp som vi fokuserar på är just tillgänglighet. Och om man läser i BBR och även byggnadsstadgan och PBL så kan man se att fokus finns ju även på något som heter användbarhet. Det kan man säga kanske är den okända tvillingen till tillgänglighet. Och användbarhet är ett begrepp som jag tror man skulle kunna utveckla vidare just inom universal design-tänkandet. Vi har ju flyttat över mycket av de insikterna man gjorde ifrån bostadsanpassningssituationen till den offentliga miljön. Och det här är ju då enkelt avhjälpta hinder som har definierats i början av 2000-talet. Så att det är ju ett ganska kort tidsklapp om man tittar just utifrån byggperspektivet att vi fortfarande har inte kommit så långt på området. Utan vi diskuterar ju fortfarande olika ramplösningar, förhållandet mellan höga trösklar, tunga dörrar. En mängd varianter som är så att säga byggtekniska och kanske inte till förstone är kopplade till användningen. Och att vi har också ganska liten kunskap om hur vi utformar väl när det gäller definitionen av var man sätter information på lämpligt sätt, hur vi löser ljudproblem akustiskt. Att vi ska designa för stående och sittande. Belysning kan både vara bländande och upplysande. Och en del saker kanske är väldigt snygga som design men inte speciellt praktiska. Och där har vi utvecklat kunskap och balansstöd. Så det här är så att säga en översättning av de krav till bilder som finns i enkelt avhjälpta hinder och som Myndigheten för delaktighet har utfärdat vissa kompletterande eller högre krav. För samtidigt i en parallell fåra så har jag också kunskapen hur vi interagerar med vår miljö skett. Vi använder ofta sinnet, synen för att förstå vår omgivning. Kompletterat med hörseln, känslan, även uppfattning av lukt, värme och rörelsen. Och det finns den här, ett miljöpsykologiskt perspektiv som man kan använda när man då designar byggnader. Att när en byggnad så att säga inte passar mot brukaren så uppstår ett stress, ett fysiologiskt fenomen som kallas stress, antingen positiv eller negativ. Vi använder också mentala kartor när vi orienterar oss. Nu blir det här bara en väldigt snabb överblick, men man kan säga att sensoriska förändringar leder också till att vi fokuserar på olika detaljer i rummet och rummets utformning. Och det här är egentligen bara en snabb repetition för att komma över till fyra exempel som jag skulle vilja visa på. Så att jag tror att vi mycket har fram till nu arbetat med tillgänglighet och att det som i så fall är en väg att nå längre är att prata om användbarheten och se kopplingen människa-rum och därmed komma till den universella tillgängligheten. Och helt enkelt undvika särgruppstänkandet i den här frågan utan att planera för hela mänskligheten eftersom vi alla har varierande profiler och behov. Och det här är också naturligtvis väldigt intressant ifrån en arkitektsynpunkt att hela tiden växla ifrån detalj till helhet och från helhet till detalj. Och nu är det ju det problemet att Sverige oftast anses som det bäst och mest utvecklade tillgängliga landet. Och därför så har jag hämtat mina exempel från Europa. Så att jag tänkte försöka visa här några 4-5 exempel från Grenoble. Ska vi se om jag klarar det. Man skapar helt enkelt ramper och vilytor i branta trappor. Man gör om gatunderlag som i den här parken. Men i stort så är ändå den medeltida stadskärnan intakt. Sen tror jag inte vi hinner att gå in i detalj. Men de här bilderna finns då som länkar i min presentation. För den läggs ut. Tack Jonas. Tack för mig.